Nya Nikon 70-200 4,0 har ju kommit, som ni kanske har sett. Där så att det vi har spelat på här, det är en lättare vikt. Och Johan, du äger ju versionen som är egentligen 2 innan, men det är 2,8. Och du får berätta lite, och när du håller i det här, hur känner du då liksom? Ja, den nya 70-204 känns ju väldigt lätt. Den väger ju faktiskt nästan hälften så mycket som 2,8. Ja, det är ju ganska trevligt. Trevlig pjäs så att säga, när det gäller vikten då, att den inte väger så mycket. Mm. Den känns ju däremot inte lika stabilt byggd. Nej, men precis. Som, så kan jag se. Om du håller fram den där så, vi se. Så kan jag ta den där då. Om du tar den där så kan vi titta på skillnaderna här. Här har vi den lite 2,8 då och 4 här. Dels så ser vi en storleksskillnad förstås. Mm. Viktskillnaden har vi redan pratat om. Och 2,8 här har ett mer stabilt bygge känner man. Det är mera värdetätat, det känns som att det är mera, ja, det här klarar stötar mer än vad det här gör förstås. Ja, precis, och det är ju prisskillnaden som vi ser här då. Jag minns att 4,0 ligger på 11 000 och den där runt 17-18 i ny version då. Och det, jag håller med om det som du säger, bygget här också, men å andra sidan, det kan ju vara en fördel när det gäller just att, att det är lättare, för bygget beror ju också på tyngden såklart och vikten. Naturfotograf ute i naturen måste gå med grejerna. Precis, men man vinner ju mycket på att inte behöva ha den här tunga 2,8, det gör man ju såklart. Mm. Vi pratade här innan också, det här motljusskyddet, jag ska se om det går, man riktar mot kameran kanske går. Det är väldigt så här löst, det går att trycka, man ser hur det formas om. Det här är ju ett mycket, mycket stabilare bygge liksom. Det är ju en grej som vi tänkte på. Och en annan sak, här har vi ju påmonterat på det där är ju nu också stativfästet. Det ska de ha 1500 kronor för på 4-modellen, för den är ju inte med där. Det är ju lite saftigt också tycker jag. Ja, där ser vi skillnaden i storlek lite mer också. Så här ser det ut. Skillnaden. Den också, så ja, ta bort allt. Ja, den är ju betydligt mindre. Och väger ju betydligt mindre också. Mm. Sen har de ju utvecklat lite grann VR-en. Det ska ju vara 5-stegsförbättring. Så se om vi kan testa och visa hur VR-en ser ut här när man kollar i live-läget. Där håller jag. Och så sen slår jag på VR-en. Och så stabilt blir det då. Det är ganska hyfsat egentligen. Så ser man kan slå av den där. Så där ja. Och så sen på igen. Grejen är ju, det här är ju fantastiskt bra för den som fotar stillastående objekt så att säga. Det blir ju lite värre för om man ska fota en konsert. Det var ju det vi pratade om innan med ljusstyrkan här också då. Ja, precis. 2,8 har ju sina fördelar förstås med ljusstyrkan och klarar många situationer. Mm. Dessutom så får man kanske lite snyggare bakgrundsskärpa med en 2,8 än en 4. Exakt. Precis. Och det är just det att vi ser, det är där prisskillnaden ligger, men du har ju ingen möjlighet att liksom använda VR om du ska fota någonting som rör sig, typ vid en rockkonsert eller liknande. Så att det, jag vet att det är många som är intresserade av det här objektivet, så vi får väl se egentligen hur... Vi vet att den presterar bra och vi vet att det är en bra grej liksom. Sen kvalitetsmässigt i övrigt så finns det de som behöver slit- och slängkvaliteten helt enkelt.